Nu är det dags att kika på hur vi med hjälp av SAS kan göra en webbsida och eh, det vi kommer att göra är att eh, ungefär som vi gjorde med LESS. Vi kommer att använda SAS för att bygga upp ungefär samma webbsida. Jag säger ungefär samma för att inte säga att det är exakt samma sida som vi ska använda oss av. Eh, jag har en del html kod som jag ut här. Den har en header, en main med ett par artiklar och lite sektioner. Och kikar vi på webbsidan ser den ut på det där mer eller mindre imponerande sättet kan zooma in lite grann också. Så jag vill då använda mig av LESS, eller förlåt jag vill använda mig av SAS på den här sidan. För att kunna använda SAS behöver jag gå till mina extensions och ladda hem en extension som heter Live SAS Compiler. Det finns några olika så se till att du tar den som är gjord av Glenn Marks. Så Live SAS Compiler är den som vi installerar och från och med nu kan vi använda oss av SAS för att vara eh, säkra på att det här funkar. Så. Om du inte har gjort det sedan tidigare, se till att pausa och ladda hem Extension som heter Live SAS Compiler så kan vi köra på. Okej, i vanlig ordning. Min html-sida vill jag ha. Jag kan ta bort den där bilden. Jag har ju min html-sida och det jag vill ha är stöd för SAS. Jag tar och gör en ny fil som vi kallar för Style. .scss. Man brukar använda namnet scss för sina saker som gäller eh, det här. Så vad vill, då, vad vill vi då göra? Vi tar och kallar den här style.scss för våran huvudfil. Vi tar och skapar oss en mapp som vi kallar för scss. I den mappen ska vi lägga alla saker, alla våra SAS-filer lägger vi där. Vi kan väl ta och börja med en liten reset. Vi tar och skriver en kortast tänkbara reset. Kortast tänkbara reset säger jag med nytt tangentbord. padding 0 och Box border-box. Så Sådär. Jag sparar den här filen. Jag sparar min, eller i den här, så det här är ju min eh, huvudstilmall. För att kunna använda mig av det här så behöver jag importera resetten, Så jag säger import. Och vad vill jag importera? Jo, från scss mappen ligger filen som heter reset. Så den vill jag importera. Spara den där. Och som synes ingenting händer. Jag har sparat SAS-filer och ingenting har ändrat på sig. För att sparka liv i den här motorn så längst ner i VS Code finns det en knapp där det står Watch SAS. Den trycker jag på. När jag trycker på Watch SAS då ser den till att starta igång motorn som kollar SAS-filer om de har ändrat sig. Om jag uppdaterar eller ändrar eller skriver någonting i en SAS-fil då kommer saker och ting att uppdatera sig. Uppdatera sig. Jag ser nu att jag bland annat fått en stilmall genererad och stilmallen innehåller de sakerna som fanns i min reset av den enkla anledningen att min huvudstilmall importerar saker som ligger i resetten helt enkelt. Jag kan se att jag har fått lite mer än jag hade kanske trott. Jag har fått en mappfil som ser till att mapp. De olika delarna med varandra. Jag kan om jag vill göra lite inställningar i denna mappfil. Jag har inte lust med det. Så än så länge så har vi då importerat oss en liten, liten reset. Vi kan väl ta och göra en ny fil som heter Variables. Jag tar och säger import. Jag tar och importerar först och skriver sen. SCSS och sen Variables. Om jag vill så har jag med efternamnet och om jag inte vill så har jag inte med det. Om jag inte har med något efternamn så ser vi fortfarande att saker och ting kommer att helt enkelt kollas efter. Så det är valfritt helt enkelt att ha med efternamn eller inte. Så filen Variables kan vi ta och skapa. Använder efternamnet SCSS på dem allihopa och flyttar in den där SAS-filen. Hur ska då Variables se ut? Vi tar och återanvänder vårt tidigare exempel och helt enkelt ser till och spara det här. Variables som förut definierar upp en max size, lite radhöjd, line-heights- en drös med lite olika färger som jag kan börja använda mig av. Och lite olika storlekar på rubriker och mycket mycket annat. Så alla de sakerna som jag behöver lägger jag i min variables-fil. Jag tar och sparar min Variables. Jag ser direkt att jag har sparat filen genom att Output-fönstret i VS Code ploppar upp och ordet watching står vilket innebär att jag helt enkelt ser till att kolla vad som händer. Om vi kikar lite närmare på den här filen så ser jag vad den har gjort. Jag har sett att filen Variables existerar i det här fallet. Resten av sakerna har den inte kompilerat om eftersom det var redan i sin nyaste version. Men alla saker som har tillkommit har vi då helt enkelt sett till att kompilera om. Eftersom min eh, huvudstilmall inkluderar även resetten så kan vi väl kika på hur den ser ut. Inga förändringar än så länge och om vi tar och eh, sparar undan den här filen då ser vi mycket riktigt att stilmallen har då genererats om och innehåller... Nå, förlåt, de innehåller inte de när Jag skrev fel någonstans här tror jag. Ah, ja, det eh, Variables definierar ju bara massa variabler. De används ju inte tills de behövs så att säga så det lär ju inte hända så mycket mer i den filen. Jag tänker efter. Jag har dessutom, eller rätt sagt jag vill ha en base-fil. En base-fil med lite SAS i. Vad vill vi ha mer? Jag vill ha en layout-fil med min layout i. Jag vill dessutom ha en typ på sas som jag använder mig av. och Sen så tycker jag vi tar och tittar på en Mixin också. Hur det funkar med Mixins i, i SAS. Men om vi börjar från början. så Min Base Layout, Hur ska då base Layouten se ut? Jag tar och snabbkopierar som jag gjorde förut. Det funkar ju så bra. Så. I min Base CSS, så eller Base SAS rättare sagt, i den här base-filen så använder jag mig av variabler. En skillnad som vi kan se mot SAS är att eh, variabler använder jag ett dollartecken för att definiera upp i SAS-fallet. Annars så fungerar det på precis samma sätt. NAV UL a, Om jag sparar den här filen. Och tittar på min SAS-fil. Tar och genererar om min SAS-fil. Ja, just det, Jag måste importera allt det här också. Import. vad har vi... Kan ta och snabbskriva det där också. Sådär. Jag importerar base, layout, typography och mixin. Observera att jag på vissa ställen har efternamn och på vissa inte. När jag sparar filen dock så kommer allting att kastas in i den här. Med SAS måste jag inte nödvändigtvis använda mig av efternamnet. Det fungerar precis lika bra att skippa efternamnet i och med att det är SAS-filer så räknar kompilatorn med att det är SAS som jag använder mig av. Sådär, nu har jag gjort min Base SAS och BASE-satsen ser ut ungefär som den gjorde förut. Jag kan använda Nestling på det här sättet som jag gjorde förut och eh, inga större skillnader alls faktiskt. Jag har en layout-fil och eh, min layoutfil. Ja, jag gör layoutar på samma sätt som jag gjorde förut och eh, layoutfilen ser det till att använda till exempel lite variabler vilket gör att jag måste inkludera Variables. Spara den där. Utöver detta så får vi se vad har vi. Vi har Base Layout Typography. Inte glömma typography. Den är inte helt oviktig. Skapar eh, de eller klistrar in de typography sakerna vi hade. Det typography berättar är helt enkelt det att eh, jag vill ha den där fonterna och de där färgerna på saker och ting. Mina rubriker ska ha den där, Headern och fonten och så vidare och så vidare. Som sagt, ett dollartecken använder vi för att prata fonter i SAS. Så vad har vi mer för fil? Vi har en mixin. Mixinen är lite lite annorlunda i SAS mot vad den var i LESS. Vi kan väl kika på hur den ser ut. För att skapa mig en mixin så använder jag ordet at mixin. Jag ger namnet på den här mixinen till gradient background. Jag kan naturligtvis döpa den till vad jag vill. Jag döpte den till gradient background. Så genom att göra en mixin, eller jag ser att det är en mixin på grund av att jag har använt ordet at mixin. Det definierar upp en mixin helt enkelt. Själva funktionaliteten på mixinen. Den tar in två stycken argument. Den startar en slutfärg och gör att den definierar upp en bakgrund som ska vara en liviär gradient fyllning. Så för att använda mig av min Mixin så har jag här gjort en CSS-klass som jag kallar för Gradient Box. Den här CSS-klassen ska då använda sig av den här Mixin. För att använda Mixin så säger jag helt sonika Include och så namnet på min Mixin. Min Mixin heter Gradient Background och för att använda Mixinen så säger jag Include Gradient background. Det betyder det att gradient background består av de här grejerna. Så det den gör är att den inkluderar raden som innehöll i den där. Så jag tycker vi tar och sparar min mixin. Här blev ett compilation error. Spännande. Vad är det för compilation error? Uh, undefined variable. Gradient color Start. Har vi inte den variabeln. Och kolla i min lista. Gradient color start. Gradient start color. Gradient end color. Mm. Det här var spännande. Nu får vi titta här. Kanske eh. får den fnatt när jag har döpt om alla grejerna. Vi får väl ta och kika lite grann och generera om allting. Där har vi min kod. och jag tar och alla CSS och mappfiler tar vi helt enkelt bort. Så att vi får genererat om det här igen. Så vad har vi? Där har vi alla CSS-filer. Bort med dem. Sen har vi mappfilerna. Bort med mappfilerna. Delete på det. Så nu har vi ingenting kvar. I min uh, fil, i min uh, huvudstilmallsfil så kör jag en spara. Och jag ser att det blev success. Och kikar jag på min stilmallsfil så innehåller den alla saker. Den sista prylen jag la till var ju min gradient box och den är med. Kan vara bra att veta om det att skulle någonting haka upp sig så jag brukar i alla fall ta bort alla alla CSS-filer och alla mappfiler. De kan ställa till det. Speciellt mappfilerna kan ställa till det lite grann ibland så eh, jag brukar alltid se till att göra koden skapligt ren för CSS-filer och mappfiler och sedan generera om huvudstilmalfilen när jag liksom behöver det. Så här har vi då lagt på allting. Vi kan väl kika på våran index. HTML. Precis som förut så har jag massa stilregler på saker och ting och på min sidan så har jag då lagt till min gradient box. Vi kan väl ta och reloada sidan numera med stilmallsfil och jag kan då se att här blir min gradient box på slutet och allt annat använder helt enkelt den SAS-filen som jag gjorde. Om vi recappar lite grann så SAS-filen, alltså min huvudstilmall innehåller bara länkar. Den innehåller bara importer till komponenterna som jag behöver. Så i min stimuli så vill jag använda mig av reset, jag vill använda mig av Variables och mycket mycket annat. Alla de små komponenterna placerar jag i en mapp för sig som jag kallar för CSS och där lägger jag filen. Vill jag kika på Mixins till exempel så finns det då alla mina Mixins i en liten liten fil. Det här gör att det blir väldigt överblickbart och om det är någonting med typsnitt jag undrar om så vet jag om det är att allt som rör typsnitt ligger i filen typography. Det här är inte på något sätt facit över hur man ska splitta upp sin fil. Man kan kombinera LES och sass med tekniker som vi har lärt oss tidigare med Smax exempelvis för att dela upp saker och ting. Det här är ett exempel på hur vi kan göra en webbsida med sass och Hoppas att ni har hängt med i vilken ordning det kan bli på saker och ting när vi ser till att använda kraften som vi har med variabler och nästlingar och mixins och mycket annat. Om du behöver så finns det dessutom i alla. preprocessorerna en liten liten arsenal av funktioner som är inbyggda i preprocessorn som vi kan använda oss av. Det här är i alla fall ett litet exempel på saker vi kan göra i SAS. Jag tackar mig här på sig.